morgon. Jag kan bara berätta vad vi ska göra och vart vi ska. Ja, bara. Ja, det är morgon. Jag sover. Vi ska in till garaget. Handla lite grejer. Vi ska börja med bilen. Vi ska börja med plast. Ja, hämta in Micke och André. De andra mekanikerna också. Så. Ja, ska vi mysa på er i vårt vinterland och försöka bygga lite bil och rensa lite plast. För det ska snart lackeras tidigen. Så, nu drar vi. Där hade du tur. Vadå? Att gick att stänga igen men den hade frusit så där mycket. Frysefest, vet du. Dunk! Det gick inte så jävla bra det där. Nej, han körde in i portalen. Välkommen till McDonalds. Det går bra att beställa. Två kaffe. Ja, vill du ha mjölk i kaffe? Nej. Någonting annat? Nej. Du är välkommen då. Tjena. Två kaffe. Ja. Nej, det är bra. Yes. Ha det bra. Jag tror vi ganska precis hinner gå in och köpa en tvätt. Nej, en tvätt. En, vad heter det? Kanon. Vi kan köpa en kanon så kan dricka kaffet för det är jättevarmt. De har ju bubbelgum. Dieselkanon. Du är helt slut för säsongen. Nästa vinter. Okej. Okay. Det var ju... Man får inte att det får inte vara kallt på sommaren. Dieselkanon. Nej, det har vi inte. Den går inget bra. Vi har det på två ställen. Varken Biltema eller Jula har såna där hemma. På grund av att det är vinterprodukter. Och det är tydligen inte vinter i december. Håller på att bryta ihop. Nu är vi hos André, min nya mekaniker. Ska presentera. Vi ska visa hans projekt. Vad han håller på med. Förutom när han ska vara med och hjälpa oss utomlands. Så följ med in. André Forsberg, ny för vårt team för i år. Han kommer vara med på våra tävlingar utomlands när vi kommer vara och köra Driftmasters Grand Prix. Kanske även kommer vara med på någon gatubiltävling också. Duktig på att svetsa, duktig att jobba med datorer. Bygger en jävligt fet E36 som kommer ut också. Driftig kille, så jävligt kul att han kommer vara med oss i år. Ja, ser ni han? Gå fram och hälsa. Bra jävla kille, det ska ni veta. Fuck you, snow!